Vi får aldrig glömma att det har hänt. Vi får aldrig glömma att det kan hända igen. Till minne av befrielsen ur Auschwitz för 53 år sedan anordnar regeringen en konsert i Berwaldhallen med temat För demokrati och människovärde. Tisdag klockan 20 i Sveriges Television. Det här är en direktsänd konsert i bägge kanalerna med början klockan 20 här i ettan. Och vi hör bland andra Arne Domnerus, Janos Solium och Erik Eriksson och hans kammarkör. Och evenemanget fortsätter sedan i tvåan. Och redan på dagen direkt sände man för övrigt i tvåan en minneshögtid från riksdagen med anledningen av Auschwitz befrielse. Men nu ska vi hålla oss till programmen här i ettan för att inte krångla till det allt för mycket. Vi ska strax visa vad vi har att erbjuda. Först ska vi bara önska god natt och sov så gott.